känner du dig som en av Sveriges mest älskade människor? Nej, nej, verkligen inte. Jag är ju väldigt älskad av min familj och av er också i viss mån. Ja, känner jag ju en stor kärlek. Men ja, det, nej, det gör jag inte. Men 96, Fredrik sa innan när han introducerade dig, sa han, en väldigt skandalfri man. Och det känns ju som att du har varit det. Jag undrar vad jag gjort för skandaler. Ett slitsomslag jag var med på. Det var väl lite skandal. Nej, det var hemma skandal. Vi ska prata mer om slitsen. Nej, det var café kanske. Café var det. Café var det. Ja, vi ska prata mer om den typen av omslag. Ja, det ska vi göra. Vi kan väl titta snabbt bara på första gången svenska folket fick se dig i den här tv-serien Smash. Då. Det är roliga, du ser så fruktansvärt ung. Smash, ja. Det här var jag så 90. Ja, du var 23 år här. Ja. Vad i helvete ska det här föreställa? Reklam ser du väl. Fan, är det ni håller på med? Ja, men vi får ju gratis korv ju! Ja? Och mos! Resten av ett liv då, eller? Nej, efter matchen! Oj, vilket dunderkontrakt! Men hur var det, vi ser ju din bror här också, han var ju megastjärna i Sverige och den mycket, lite märklig Peter Wahlbeck i den här rollen, men det han kan vi glömma. Måns var ju superstjärna och du stod lite i hans skugga fortfarande här. Oh, ja, hur verkligen var det, lillebror och allt sådär? Det var ju ganska jobbigt, han var ju väldigt framgångsrik och sådär och jag tyckte att det var så sjukt kul med tv och film. Så jag hoppades verkligen att jag skulle klara av och jobba vidare där med, inom tv-branschen. Men jag började ju, strax efter Smash där, så började jag jobba då på Mekano, ett produktionsbolag. Och började jobba som klippare och regissör ihop med Jonas Åkerlund och Johan Renck. Vilken plantskola. Ja, det var ju väldigt kul gäng där verkligen. Och sen efter det började jag med stand-up lite grann. Och sen ungefär då 96 så, precis så gjorde jag Papi Raul då i TV4. Ska vi titta snabbt bara på hur det såg ut första säsongen här? Mm. Ja, så här är det till frukost, så är det många som inte tänker på motion. Men vi börjar tidigt. Morgonstund har guld i mun och det är lätt att man tänker. Man glömmer de små fotingarna och tänker, hur ska doma motionernas motorna? Jo, det ska de och då är det ett bra till för hula osten här. Och så guppar lite, inte för mycket sex. När man ser det här så tänker man, Papi Raul var ju helt dum i huvudet. Alltså. Vad var idén med sketchen här? Motion att man ska försöka motionera i vardagen och sådär. Och hitta, så fort man får tillfälle ska man liksom träna. Men vem var Papi Raul egentligen? Vad var ursprungsidén om honom som individ? Alltså, vi hade en stand-up-klubb i Gamla stan där 94-95 var det nog. Och då, jag och Fredrik Lindström bland annat då hade den där klubben. Gry Forssell och Christian Luuk blev tillsammans på den klubben. Blev de det? Men det var lustigt, den hette Tommy Engstrand, mobbad och bunden. Exakt, hette klubben. Det kan klubben bara heta på 90-talet. Eller? Ja, det var en väldigt konstigt namn. Tommy Engstrand var en sportkommentator som var mycket populär här. Och även nöjesprofil var han. Ja, han är fortfarande aktiv. Ja. Är det? Men så att Papi Raul var lite testad innan på klubben. Ja, jag hade kört honom där lite grann. Jag fick de där poliskläderna av en kompis pappa som var polischef i Stockholm. Så jag fick dem. Sen hade jag köpt de där solglasögonen i London för att ha dem privat hemma. Och då sa min fru att jag såg ut som en massmördare. Så jag fick inte ha dem där. Och så plockade jag en dialekt från mitt barndoms somrar nere i Småland där jag var varje sommar. Så satte jag ihop det där och började köra. Åkte du runt själv också som pappa? Ja, sen var gjorde ju som alla, man försökte ju tjäna pengar som alla andra. Så jag åkte även på såna privata, jag kommer ihåg, det var ju en sjuk grej. Jag var ju nere i Skåne i någon så här, de har någon enorm ladare, eller hade i alla fall. Diskolada, som alltså säkert 3-4 tusen personer där i. Så jag kommer ner dit och då skulle jag gigga i 5 minuter, var rolig. Och sen skulle jag mingla lite grann. Så när jag kommer dit så säger han så här, nej, du ska inte ha en batong, du har ingen batong med dig eller på dig. Liksom. Jag bara, nej, Papi Raul har inga vapen. Liksom. Jag är så här liksom, okej, sa han. Jag tänkte, fan vad konstig han är. Liksom. Sen var det ju som att slänga ut en kyckling bland liksom, leoparder. För jag blev ju antastad och påhoppad av mycket brudar framförallt. Och blev till slut nästan halvt våldtagen. De slängdes på mig på dansgolvet och jag låg och skrek där bara. De började slita mig. En tjej gick fram och slog mig rakt i magen. En
en höger i magen liksom. Så jag, uff! Men jag med, apropå galna, det var inte riktigt lika galna. Jag kommer ihåg, vi DJade, jag och Fredrik i Karlskrona. Ja. Och vi hade ju inga karaktärer, så jag stod bara bakom en bardisk. Men då kom en kille in i baren och bet mig genom jeansen i röven så hårt så jag började blöda. Ja, men gud. Välkommen till Karlskrona. Det kändes bara jobbigt. Ja. Det var trist.